Hallå och välkomna till del 3, den sista delen faktiskt. Det blir en liten kortare säsongsrapportering på grund av att vi då tog över klubben relativt sent in i säsong. Och en katastrofal avslutning har jag valt att döpa det här avsnittet till. Jag skulle kunna kalla det för raset, men jag vet inte om det är riktigt rättfärdigar hur dåligt det gick. Det ras hade varit en rejäl underdrift i sammanhanget. Vi ska ta en titt på matcherna till att börja med. Vi skulle inleda den här delen av säsongen mot Stabæk som låg etta på bortaplan där vi är usla fortsatt. Stor förlust 3-0. Drog ner det lilla självförtroendet vi hade ännu lägre eller ännu djupare. Vi blev väl inte så där jätteutspelade rent skottmässigt, men de tar vara på de chanserna de får. De har ju en hel del chanser. Vi kan ta en titt på statistiken överlag här så ser vi att ska vi se, klara målchanser 1-0 bara dock. Får ju ta en hel del frisparkar emot oss. Sett i statistiken är det väl inte jätte ojämnt. Men kvaliteten är ju tydlig i avslutningslägen och så vidare. Hannes Land, matchens lirare för Stabæk. Även Erling Haaland, 1+1 på honom, och det är inte mycket att snacka om här i den matchen. Lyckades dock vända på det här och ta ett kryss hemma mot Sandnes. Efter att nyförvärvet Faisal Ahmed Hassan gjorde första målet. De kvitterade i 59:e. Ganska jämnt, 14-10 i skott, 4-1 på mål. Vi har ju mycket boll som vanligt, men får inte till det offensivt riktigt, tyvärr. Och får här nöja oss med en pinne. Tog sen en meriterande seger borta faktiskt mot ett rätt kast Tromsdalen, ska tilläggas. En jämn match rent spelmässigt. 12-12 i skott. 6-5 på mål. Klara målchanser ska vi titta. 1-2 där. Men ja, vi gör 1-0 tidigt. Kan bygga vidare på det och får även 2-0 tre minuter senare av Mats Moldskred. De reducerar i 26. Vi kommer ut starkt i andra. William Albin Kurtovic gör sitt första mål för säsongen till 3-1. Och Truls Görstad gör 4-1 på straff i 59:e minuten. Truls Görstad, matchens lirare, med sina två mål. Ett mål, ett assist på Kurtovic. Bytte ut de spelarna som hade högst betyg här. Och vilade dem till framtida match, i alla fall Truls och William Albin då. Adam Guven tog ut för han inte hade gjort någon sån där jättematch och lät då unga talangen Sundby få lite speltid. Även 19-åriga Martin Vinjor och Johan Wemberg. Sen kom då, inte riktigt den. Vi skulle vinna mot Mjöndalen först innan raset kom, där Slorvi visades ut, men vi hade redan 2-0 då genom Truls Görsta och Mats Kata Målskred. Återigen jämnt i skott, men ja, vi tar vara på våra chanser och Görstad, matchens lirare, ännu en gång. Var äckligt viktig för oss här under tiden jag har varit i klubben.
Sen kom raset som ni kan se. Sex raka torsk. Inledde borta mot Bryne. Ett Bryne som kom på en åttonde plats. Där, oh, vi håller det rätt jämnt. Ganska tajt match. 0-0 hade väl varit rättvist för att det skapats inte allt för mycket målchanser här. Ser vi på regelöverträdelser. 21-1. Ja. Men de får i sitt 1-0-mål i 84 minuten. Vi gör väl ingen sån där jättematch. Men Ricky Alba fick chansen från start. Tog den inte. Det är lite som vanligt. Hade väl Kato var skadad. Och hade egentligen bara han som gör mål av våra forwards. Sen var det Åsane fotboll på hemmaplan. Ett Åsane som kom på en sjätte plats. Där vi brakade igenom helt och hållet. Geir André Herrem med ett hattrick trots att vi tog ledningen genom Albert Berisha. De gör mål 14, 29, 36, 42. Så de får ju utdelning på allt egentligen där i första halvlek. Och vårat försvar är ju helt rämnat. Trots att vi spelade med det bästa laget vi hade egentligen. Ja, rent defensivt i alla fall. Men ja, så här går det ibland. Sen kom ju förlusterna avlöste varann. Sen var det Ranheim, fjärde. Så det är inga lätta matcher vi har haft här på slutet. De tar ledningen tidigt genom Robin Palacios. Här blir vi väl ganska utspelade. Har dock fler skott på mål än vad de har, men det hjälper ju inte riktigt när vi inte får någon utdelning på från våra strikers när Målskred är skadad. Det är egentligen där vi faller på här i slutet, känner jag. Björnar Dalsegsäter gör sen 2-0 innan vi kan reducera genom Morten André Slorby till den hörna. Truls Görsta. Sen var det dags för Nybergsund som kom på nionde plats. Mats Kato var tillbaka i laguppställningen och gjorde också mål efter 12 minuter. De tog över mer och mer ju längre in i matchen vi kom. Vi hade väl egentligen första halvlek, de hade andra. De missade en straff i första också, ska vi tillägga. Men de gör två snabba mål på 8 minuter i början av andra halvlek och kan vinna den här matchen. Och vi är ett lag i, ja, fullt ras kan man säga under den här delen av säsongen. Sen var det Strömmen på hemmaplan, en match vi faktiskt skulle ha vunnit trots att Strömmen är ett bra lag. De ligger på kom på en femte plats. En match vi också dominerar ganska kraftigt från och till, men vi får ju ingen utdelning från våra offensiva spelare. Mircheta, Ahmed Hassan 6,4 båda två, Målskred 6,6. Byter också ut Ahmed Hassan och Igor. Berisha och Güven kommer in, det blir ingen större skillnad. Vi förlorar även denna match 1-0 och det gjorde vi också i sista matchen mot Fredrikstad som kom på en tredje plats i ligan. Vi får ju ta en hel del avslut som ni ser, 11 skott, bara ett på mål. Det är mycket skott utifrån. Får ta de chanser vi får egentligen och nej, vi gör väl ingen jättedålig match heller, men ah, det är mycket att hänga läpp för nu. Som sagt, 6 förluster på rad i slutet här gjorde att det blev lite för jämnt för min egen smak. Kan kolla på serietabellen så klarar vi oss kvar med ett nödrop egentligen. En poäng från kval. Ett kryss som skiljde oss och Bärum. Sen Hönefoss och Tromsdalen då ut. Ja, trots det här raset på slutet så lyckas vi ändå reda ut det till slut. Och det var ju det som var målsättningen med det här jobbet egentligen. Det var ju att klara sig kvar.
Sen har jag ju funderat en del på vad som ska hända härnäst. Och jag har bestämt mig för att inte fortsätta karriären i Kongsvinger, utan jag tog det här jobbet för att försöka rädda dem kvar och det lyckades jag med. Så jag känner väl lite att jag vill till en liga där vi inte spelar som här att säsongen tar slut i november, utan jag vill påbörja någonting under sommaren och då avsluta påbörja augusti och avsluta i maj som de flesta ligor i Europa. Det är väl egentligen Sverige, Norge och så Finland och så ett gäng östeuropeiska ligor som har det här systemet som jag inte gillar särskilt mycket. Utan jag kommer säga upp mig ifrån Kongsvinger här nu och ta en liten sabbatsperiod i saven och se vad som finns tillgängligt. Jag vet inte om jag är så sugen på att ta ett jobb mitt i säsong igen. Det har vi gjort nu och då känner jag väl kanske att det är bättre att ha lite is i magen och vänta till maj någon gång här. Ta en lång semester och se vad som blir tillgängligt i jobbväg. Kan väl i alla fall ta en titt på truppstatistiken. Ser vi att flest mål, det blev inte så många. Det blev Mats Moldskred på 7 och sen Truls Görstad på 6. Assist blev Adam Given bäst på 6 och sen är det Zinjan och Görsta på 4. Matchen spelade flest gånger skulle jag väl anta är Görsta. Det är det 4. Sen Pålerud 3. Güven 2. Sen 3 stycken på 1. Gula kort. Robert Sannes, vår vänsterback. På 10. Sen 6. Gjellum. Zinjan. Röda, bara ett rött och det är på Morten André Slorby. Snittbetyg Truls Görstad, Mats Cato Moldskred, de två ända över 7. Så det är väl de som kommer undan med bra betyg denna säsong. Kurtovic får godkänt. Även Säck får godkänt. Pålerud måste jag ge godkänt. Slorby, Zinjan. Sen ebbar det ut här när vi kommer neråt. Det var en intressant sejour här under en halv säsong i Norge i alla fall. Och ja, vi får helt enkelt se vart det bär hän härnäst. Det blir ett lite kortare klipp här nu på en 15 minuter ungefär. Vi kan ta en titt. Ja, de flesta ligorna är ju i spel. Det är ju bara november som sagt. Vi kan ta en titt här på ligor. Inte laddat. Premier League har inte laddat. United vann senast i alla fall. Bundesliga har vi laddat där Bayern går som tåget. 9-1-0. 8-1-1 på Dortmund. När det är Schalke, Leipzig. Sen har vi Serie A inte laddat. Roma stack in där. Juventus-dominansen 16-17 innan Juventus vann igen. Ligue 1. Där har vi PSG 11-01. Toppar en pinne för Monaco. Lite topp ner till Marseille och Bordeaux. Moussa Dembélé har gått till PSG. Från Celtic för 82 miljoner. Där han öser in mål i år. Morata, även han har gått till PSG. 580 miljoner, och lite skillnad i pris där. Sen är det då Alexis Bossetti i Nice. Han har en intressant karriär. Nice-produkt, blev då utlånad till Tau, det är väl logiskt. Men sen hamnade han i Sarpsborg 2016.
är ju, ja, det är ju intressant. Sen tillbaka då, gjorde 10 mål i fjol, går mot sin bästa säsong här nu i med 6 mål på 11 matcher för Nice, ett Nice som går rätt knackigt dock. Jorge Meret, supertalangen från Gijon, han har hamnat i Monaco för 205 miljoner. Jävligt bra värvning för den summan. Du får rätt mycket för rätt mycket mittback för de pengarna, ska jag säga, för att han blir äckligt bra den här killen. Det har jag visat också i Monaco här med 8,12 i snittbetyg. Thiago Silva på en andra plats och Djibril Sidibé på en tredje. Flest assist Malcolm och Fabinho. Fredrik Knudsen har gått till Lille från Rosenborg. Intressant värvning. Har gjort det bra också. Subasic, flest nollor. Ederson i PSG. Oj, fan. Ryska ligan har gått upp något. Vi ser att Zenit går som tåget i år. Erik Johansson, bäst snittbetyg, har gått till CSKA Moskva. För 34 miljoner i fjol. Mer intressanta. Inget sådär jättestort. Här har vi Liga NOS, eller Premiera Liga. Vlahovic, en 18-årig serb som toppar skytteligan där för Benfica. 7 mål på 8 matcher. Ja, så kan det vara. Ja, det är Fafe. Det är för klubb. Rui Pedro har gått dit i alla fall på lån från Porto. Gör stormsuccé. Snittbetyg Ozan Tufan som har gått till Porto från Fenerbahce. 90 miljoner. Där Andreas Sivkovic gör en fantastisk säsong för Benfica. 2 mål, 7 assist på 9 matcher, 7,91 i snitt. I matchen spelar flest gånger Tufan. Skuffet har gått till Benfica, eller Skuffet. Det är också en sån här supertalang. Udinese har ju 2, Meret och Skuffet. Det är 117 mille. Det är ett bra köp, helt klart. Lär få mycket mer för honom om något år här. När de säljer honom, vilket de antagligen kommer göra. Shakhtar har vi där. Eredivisie kan vi ta en titt på. Där Feyenoord går starkt. Skuggas av PSV och Ajax såklart. David Neres i toppskytteligan. Unge brassen. Facundo Colido, 18-årig argentinare på lån från Barcelona. Barcelona köpte han för 21 miljoner från Boca. Gör han 7 mål. I så här ung ålder i Ajax kan det bli ett visa sig bli ett riktigt kap för Barça där på sikt. Mer intressanta namn här, inte direkt. Ser vi att faktiskt att belgiska ligan har gått om holländska. Liga där Anderlecht och Genk går riktigt starkt. Även Ostende faktiskt. Ja, inte så mycket av intresse där kanske. Danska ligan då. FCK går som tåget, leder redan med 8 poäng för Midtjylland. Och Federico Santander toppar skytteligan där på 8 mål tillsammans med Jens Odgaard i Lyngby. Några roliga, här kan det vara en del intressanta svenskar, men det ser inte ut som någon har visat framfötter. Mer än Johan Dahlin då på 9 nollor på de 17 första. Om han nu har stått alla, men det har han väl. Jajamän. Och allsvenskan då är ju avslutad.
där IFK Göteborg vann 2 poäng för Malmö. Sen Elfsborg, Hammarby utåkte Falkenberg, Örebro. Skytteligan, Izam Jebali och Mikael Boman på 15 mål. Boman gjorde en hel del mål för mig också när jag spelade med Göteborg på kära online save. Sålde honom sen till Djurgården förvisso. Sayoba känner vi igen. Han är i IFK Norrköping på den online saven. Eller var i alla fall. Nu i Göteborg. Inte mycket mer av intresse där. Vi kan ta en titt på norska elitserien. Där Rosenborg sprang hem ligan ganska enkelt för Molde. Haugesund 3 faktiskt. Kul. Det var intressanta namn där. Marius Lundemo. Ska skryta lite igen. Han har jag faktiskt också i Göteborg på min, vår online save. Gjort det bra i Rosenborg sen han gick dit från Lilleström. Flest nollor på André Hansen i Rosenborg, 15 stycken. Ja, det var väl egentligen det. Det får nog räcka, så där känner jag. 20 minuter lite drygt. Så, jag tackar för mig, så ses vi när jag har skaffat nytt jobb så att säga. Ha det gött, simma lugnt. Hej då!